Då ska jag beräkna en stoppsträcka, alltså jag ska räkna y. Så jag sätter in 110 som x-värden här så får jag att y är lika med 0,25 multiplicerat med 110 adderat med 0,01 multiplicerat med 110 i kvadrat. Sådär, så får jag 148,5 meter som jag då kan avrunda till 150 meter. Så svar Stoppsträckan är 150 meter.